1379 i ett område i Afrika minskade antalet giraffer från 22 000 till 7 000 under åren 2000 till 2010, med 10 år. Hur många giraffer kan vi förvänta oss år 2015? Minskningen i procent är detsamma varje år. Vi ska ha två punkter där. 2000, som vi kallar 2000 som är 0, som är 22 000. Om vi kallar den andra som är 10 år, och det är 7000 kvar. Och det ska vara minskningen är i procent är detsamma, så det betyder det exponentiell funktion. Så har vi C multiplicerat med A upphöjt till X. Och vår C ser ni redan här. Den här punkten ser ni redan C, men jag ska gå igenom ändå. Så 22 000 är lika med C multiplicerat med A upphöjt till 0. Och det här är 1. Så har vi C är 22 000. Så har vi nu F av X. Använder jag F av X nu. Är lika med 22 000. Multiplicerat med A upphöjt till X. Och vi ska använda den här punkten nu. Så har vi 7 000. Är lika med 22 000. Multiplicerar med A upphöjt till 10. Då har jag, om vi dividerar båda led med 22 000. Var försiktigt att inte A upphöjt till 10 nu. Om vi tar bort bara de nollorna så har vi 7/22. Som sagt, var försiktigt att avrunda. Så om vi upphöjt den till en tiondel, så har vi A är lika med 7/22 en tiondel. Min funktion är F av X är lika med C som är 22 000 multiplicerat med 7/22 upphöjt till en tiondel upphöjt till x. Kom ihåg det, att det finns x där också. Använder man den här lagen i potenslagen som är a upphöjt till x upphöjt till y, så multiplicerar man den. A upphöjt till x multiplicerar med y. Vi ska använda det här också. Så 22 000 multiplicerar med 7/22 upphöjt till x dividerat med 10. Här är x. F av x. Nu skulle vi titta hur många som är kvar när f av x är 15. Alltså f av 15. Det är 2015 ju. Okej, precis. Då har vi 22 000. Multiplicerar med 7. 22 upphöjt till 15. Tiondelar eller 1,5 om ni vill använda den. Så om jag tar den nu med min miniräknare, så jag kan visa min skärm. Kanske kan jag göra det mindre. Och sen gör jag så här. Så att ni ser det ändå. Så har jag 22 000 multiplicerat med 7 dividerat med 22 i parentes där. Jag vill ha i parentes. Upphöjt till parentes igen. 15 dividerat med 10. Eller som ni exakt 1,5. 3,5 ju den där. Om man förkortar. Så får vi 3948. Så har vi ungefär 3948. Eller kanske i eran bok. Jag vet inte. Jag har inte kollat. 3900 giraffer. Bara, kanske. Har de skrivit. Ska jag kolla? 4000 har de sagt. Men jag fick 3948 fick jag. 5 det nästa. Okej, 5 skriver jag där. Ja. Men de har skrivit 4000 i era.
Men kom ihåg att inte avrunda. Avrundar du många gånger så ja, svaret blir väldigt, väldigt annorlunda. Så kom ihåg att inte göra det. Vill ni prova det, att titta i grafen som vi brukar göra, så har vi den här funktionen ju. Den här funktionen. Där är vår funktion. Det här är vår funktion. Som ni ser här. Så om vi kan använda den vid funktionen, meny. Så har vi 22 000. Multiplicerar med 7 dividerar med 22 och 7 till. Sen också, om ni vill det. Det behöver ni inte. 1,5 skriver ni. Det går bra också. Draw. Zoom. Auto. FM. Det är inte det. Initialt kanske. Det går inte. Så. Auto. Kommer vi till den också. Vi ska göra förenklade. Zoom out. Zoom. Zoom out igen. Zoom out igen. Ser det som linjer. Därför det. Okej. Som vi kan prova när du gissar. X är ikall den här gången. Det är 15. Ja, 3948. Det är den där. Ja, som ni ser. Det är exakt samma som vi har.